God dagens gott folk, jag och Chabo ute på after work. Passa på här nu. Riktigt fint väder i Lardalen då, men nu kom målen in. Nu kom målen in. Typiskt, men det är gött väder ändå. Kallt. Natt ska det vara minusgrader. Så det blir första natten ute. Här hemma i alla fall med minusgrader. Nu, under hösten. Så det är gött. Det blir ljust kanske ett par timmar till. Sen är det mörkt. Mysa i kaminen. Jag och Chobo, han är... Kolla på han är supertaggad. Jag bara, vad gör du? Han blir ivrig. Lille Chobo! Vad gör du? Kom här, kom här, kom här. Kom här. Den sidan. Sitt. Ja, duktig kille. Kom nu. Ja, så är det med det. Chobo, stanna. Duktig kille, kom här. Stanna. Duktig kille. Duktig kille. Mm, duktig han. Ja, ser ni, det är snart mörkt, så jag är inte ens framme. Ja, ja, så är det. Tänkte jag skulle testa en variant med nät, sån här finmaskigt nät, och så sätta runt skorstenen på tältet. Och så ska fånga upp lopporna innan de träffar duken då, va? Så förhoppningsvis hjälper det. Tänkte först att jag skulle ha någonting där inne, men man kan göra en lite avancerade, mer avancerad plåt och så det blir som en EBK eller, ja, i kaminen, men jag testar det här för länge, tänkte jag. Man kan bara sätta som, som ett klot runt utblåset. Då begränsar det ingenting heller direkt. Jag får testa. Se om det fungerar. Fin plats.
Ja, det här var ju test då med den här nätet. Man kan göra det något bättre än vad jag gjorde nu, men det var, jag glömde saxen tyvärr. Men jag tror fan på den här lösningen. Så man har det inte tajt runt, utan mer som bara lagt det runt själva änden på skorstenen, ska man säga. Och jag tror att den kommer fånga upp gnistorna. Så att de inte träffar duken. Så är det rätt tajt här runt röret. Så det är bara ha den runt så där. Jag ser om det funkar. Men det är att jag får säkra kanterna där. Försöka vika dem på något sätt hemma sen. Göra en kopia av den. Så ska väl det bli bra, tror jag. Hoppas det. Enkelt sätt och det väger typ ingenting. Så det blir nog bra. Så mina vänner, nu var kaminen igång, mörkret har kommit och kvällen är här kan man säga, den långa kvällen i november igen. Nu är det typ slutet av november. Då har vi med en påse Wild Chips och en påse Grainly Foods. Pasta, det är favoriten. Och koka lite vatten här. Oj, oj, oj. Just nu befinner jag mig i Mölndal igen. Ett ganska stort skogsområde. Största i Mölndal ska jag säga. Ligger ute i Lindome. Det är så. Nu får man försöka hitta närmare äventyr när priserna har gått upp. Priserna har gått upp på drivmedel i alla fall. Och sen är det kul att utforska ställena man har nära inkring sig också. Går lite fortare och man får mer tid ute. Än att bara resa. Ved har vi så det räcker. Nu kommer ju kaminen till sig rätt också när det ska vara minusgrader i natt. Testar det nätet nu och än så länge verkar det funka bra. Så jag har några hål jag ska laga i tältet. Hoppas inte det blir några fler.
Lille Chapo. Oj, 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 mina vänner. Nu är vi hemma igen. En kopp te. Skogen, tältet, elden, hunden, maten på G. Ja, man har det bättre än så här en fredagkväll efter jobbet. Jag säger bara en sak. After work när den är som bäst. I tältet har jag nu 20 grader. Ser ni det? Det är varmt och gött här inne. Ute kanske är det runt nollan. Nej, nu har man inte mycket att klaga på. Förutom att jag var så jävla dum och ställde julmusten nära kaminen. Lagrad julmust på ekfat. De är faktiskt svingoda. Inte sockerfria, men ja, det får gå för mig. Sån är jag. Ja, det var ju lyckat. Fan tänkte jag mig egentligen. Jag har jourar nu, vet ni. Och det är, jag saltar och skottar snö. Det är snö ute, men det är rätt kallt och nu kommer det regn. Och fryser det på i natt så kan det hända att jag åker ut. Och där jag var nu har jag fan ingen täckning. Det är en dålig kombo. Så nu regnar det. Det är runt nollan. Så nej. Får avsluta den här turen, men kul ni hängde med. Och ja, sikkert elände. Ja. Ha det gött så ses vi. Så kan det bli. Ja, det var ju mysigt ändå.
Då sticker vi på dagen imorgon istället.